Den ena saken, det är att de har privatiserat delar av välfärdssektorn, sålt ut äldreomsorg till lägstbjudande. Den andra saken, det är att de har sänkt skatten med 40 öre. De har alltså lyckats med konststycket att sänka Lundabornas skatt med 40 öre per tjänad hundralapp. Vi ska titta bara helt kort på de här bägge punkterna. För vad har hänt? Jo, de borgerliga, de inledde med att bjuda ut 6 äldreboenden och boenden för funktionshindrade till lägstbjudande. Bara detta beteende att man så att säga aktionerar ut de gamla är oerhört osmakligt. Jag själv är ekonomihistoriker. Jag håller på att forska vid Lunds universitet och bland annat om fattigvården på landsbygden i Sverige på 1800-talet och början av 1900-talet. Och då gick det till precis på det viset. För de fattiga i socknen, de aktionerades ut till lägstbjudande bonden som kunde hysa dem. Och vården blev därefter. Nu tror de att de kan lösa detta genom någonting som de kallar för kvalitetskriterier. Vi ställer kvalitetskriterier, så blir vården bra ändå, trots att det blir alldeles för billigt. Jag säger pytsan för deras kvalitetskriterier. Det är ingen tillfällighet att en av de här jättarna som har etablerat sig här i Lund blev ådömda böter för missvård av de äldre. Och vad gör de borgerliga då efter det har hänt? Jo, de aktionerar ut 6 boenden till lägstbjudande. Och de kallar detta för valfrihet. De har fräckheten att kalla detta för valfrihet i vården. Precis som om de boende var tillfrågade. De följde ju med på köpet när Attendo och Carema och andra riskbolag tog över äldreomsorgen i Lund. De boende blev aldrig tillfrågade. De som jobbar där blev aldrig tillfrågade. Den enda valfriheten som har ökat med borgarnas privatisering, det är borgarnas valfrihet att välja mellan vilket riskkapitalbolag som ska ta hand om de äldre. Och vad gör de då? Jo, de sänker omedelbart kostnaderna på alla de här boendena med mellan 20 och 30% och minskar personalen med mellan 20 och 30%. Och nu har vi alltså en situation där all eventuell guldkant tillvaro, möjligheten att gå ut en runda, möjligheten att laga mat tillsammans, möjligheten att göra någonting extra är bättre. Nu är det bara tid med det allra nödvändiga. Man har skurit ner med personal med 20-30%, sålt ut dem till lägstbjudande och man kallar det för valfrihet. Det är fel. Den andra saken som jag sa att borgarna verkligen har lyckats med här i Lund, det är att de har sänkt skatten. Jag ljög lite där, för de har inte lyckats. De sa att de skulle sänka skatten med 75 öre, så de lyckades bara med 40 öre. Men vad var priset i detta? Priset på detta? Jo, det har skett till priset av nedskärningar, inte bara nu i äldreomsorg, utan framförallt då i förskola och skola. Lund har alltså gått mot strömmen och är alltså en av de kommuner i landet som har minskat tätheten i personalen i förskola och skola mest. Nästan var 10:e lärare och förskollärare i Lund har försvunnit under de borgerliga åren. Detta är priset man får betala för borgerliga, lättvindiga skattesänkningar. Nu ska jag tillstå att jag som vänsterpartist också är för skattesänkning. Speciellt av kommunalskatten, för det är en ganska orättvis skatt. Jag skulle hellre, i så fall om det behövs ett ökat skattetryck, beskatta stora förmögenheter och höga inkomster. Men så länge vi har den situationen vi har, så måste man säkra skola, vård, omsorg, säkra välfärdssystemet innan man ger sig på sådana äventyr som att sänka skatten. De rödgröna, de säger så här nu: det gick inte. Vi höjer skatten, inte dramatiskt. Vi höjer skatten med 40 öre. Tillbaks till samma nivå som den var 2006.
i Lund. Och det är inga drakoniska skattehöjningar. Och med detta så kan vi till en början anställa 100 nya lärare i Lunds kommun. Vi kan åter börja närma oss de mål vi har satt upp hur det ska vara i förskolorna med max 11 barn i småbarnsgrupperna och max 16 barn i de lite större barnens grupper. Detta mål har de borgerliga definitivt övergivit. De har kastat dem på sophögen, för de gällde inte längre när man prioriterade skattesänkningar före välfärd och skola, vård och omsorg. Jag heter Mats Olsson, jag representerar Vänsterpartiet.